Bärgningsbilen Tom. Hej Denver, hur är det med dig idag? Så du är ut på en rundresa, men vinden gör det svårt att köra rakt. Bara håll dig fokuserad på vägen så är jag säker på att det kommer gå bra. Denver, är du okej? Jag hämtar bärgningsbilen Tom. Bara vänta här. Ja, det är ju inte mycket annat du kan göra, eller hur? Hej Tom, det blåser verkligen idag, eller hur? Denver råkade ut för en olycka, Tom. Kan du komma på en gång? Kanon, då kör vi! Titta Denver, bärgningsbilen Tom är här för att hjälpa dig. Tom, tror du att du kan få upp Denver på fötter? Jag menar hjul själv. Bra. Tom, är du säker på att det här kommer att funka? Kanon, då drar vi. Snyggt jobbat Tom. Nu bärgar vi tillbaka Denver till verkstaden. Vi är framme! Sådär! Det är skönt att vara någonstans där det inte blåser. Vad börjar vi med Tom? Du har rätt. Den där repan ser riktigt illa ut. Ska vi måla över den som vanligt? Åh, jag förstår. Eftersom det kan vara smuts i repan måste vi rengöra den först. Okej Denver, det här kan svida lite. Men det blir bättre så snart Tom är klar. Så där Denver, det var inte så farligt va? Vad bra. Nu målar vi repan. Du har rätt Tom, röd är färgen vi behöver. Så där, du ser ut som om du vore en ny Denver. Men det där lyset måste bytas ut, eller hur Tom? Så där Denver, kan du slå på lyserna? Kanon! De funkar! Vad säger du Tom? Har du en speciell överraskning till Denver? Det är en kanonbra idé Tom. Med de här stödhjulen kommer du inte att påverka så mycket av vinden. Titta på dig! Nu är du redo att åka ut i stormen. Tack så mycket Tom. Jag är säker på att detta kommer att hjälpa Denver. Hej då allihopa! Vi ses snart. Bärgningsbilen Tom. Hej allihopa! Det där ser ut som en riktigt kul fotbollsmatch. Snygg räddning, lilla pickel!
Hej Gary, vad gör du idag? Samlar du in sopor från sjukhuset? Hej Amber! Vad är det som är fel? Luktar Gary illa? Hej då Amber! Vi ses snart! Titta, där är Gary. Kommer den där dåliga lukten från dig? Gary, det verkar som att du behöver hjälp av Tom. Ska vi boxera tillbaka dig till verkstaden och se vad problemet är? Snyggt jobbat! Hej då småbilarna! Har du så kul med fotbollen? Vad ska vi göra först? Sätta på en mask för att slippa stanken. Jättebra idé! Vad gör vi nu då? Okej, Tom. Vi tittar inuti sopbehållaren. Måste vi ta ut de där soppåsarna först? Okej, Tom. Då sätter vi igång. Ska vi ta en titt inuti? Vad är det där? En rutten fisk! Åh nej! Vad behöver vi för verktyg? Pincett? Åh nej! Den där fisken är hal! Ska vi försöka igen? Perfekt! Nu tar vi bort den här ruttna fisken. Kanon, bra jobbat! Vad kan vi göra mer för Gary? Härligt! Det där ser mycket bättre ut. Gary, vill du köra igenom biltvätten? Vill du det? Men häng med då, nu sätter vi igång. Du ser bättre ut än någonsin, Gary. Du kan ta av dig din mask nu, Tom. Det är dags att åka tillbaka till arbetet. Hej då, Gary. Hej då, Tom. Vi ses nästa gång. Hej, Gary. Vill du spela? Mål! Bra gjort, Gary. Hej då! Bärgningsbilen Tom. Hej Tom, vad gör du idag? Hjälper du småbilarna med biltvätten? Den här vägen, lille Frank. Du är först.
Kom lilla Pickel, du står näst på tur. Hej Billy, det här ser jättetungt ut. Akta dig! Kan du inte stanna? Du är på väg mot järnvägen. Sakta ner! Åh nej! Där är tåget Troy! Troy, bromsa! Är du okej, Billy? Jag kallar på bärgningsbilen Tom på en gång. Tom, vi har ett nödläge. Bulldozen Billy behöver din hjälp. Kan du komma direkt? Hej då, småbilarna. Vi ses snart. Gaska upp dig, Billy. Här är han. Vi bärger tillbaka Billy till verkstaden på en gång. Snyggt jobbat, Tom. Vad är det som är fel, Tom? Varför kunde inte Billy stanna? Vill du kolla hans bromsar? Bra idé. Kan du se vad problemet är, Tom? Inte. Är det för mörkt? Ska vi använda ficklampan? Kan du se vad problemet är nu, Tom? Vad är det? Har det fastnat en sten i Billys bromsar? Hur fixar vi det? Håll dig stilla, Billy. Så där ja. Det där är jättebra. Är det något mer som Tom kan fixa? Din skyffel. Vi måste byta ut de där kolvarna, Tom. Perfekt. Hur känns det, Billy? Det ser ut som att du är redo för att åka tillbaka till jobbet. Hej då, Billy. Vi ses nästa gång. Hej då, Tom. Ha en riktigt bra dag. Hej. Det verkar som att dagens arbete är klart. Du ser trött ut. Dags att åka hem och ta en tupplur. Men Amber, vad är det som är fel? Är du i knipa?
Oj då. Vi måste hitta någon som kan laga dig. Jag ringer efter bärgningsbilen Tom. Han bor i närheten. Han kan hjälpa. Tom, du Tom, ambulansen Amber behöver din hjälp. Du måste komma med. Amber är nära sjukhusområdet. Skynda dig. Ja, titta! En skylt! Det betyder att sjukhuset ligger åt det hållet. Bara fortsätt! Ja, det är helt rätt! Där är hon! Amber, hjälpen är här! Du kan koppla av nu. Tom kommer att fixa till dig på nolltid. Det där är perfekt, Tom. Nu åker vi tillbaka till verkstaden. Så där, vi är framme vid verkstaden. Då så, Tom. Är du redo? Nu sätter vi igång. Amber, kan du starta motorn igen? Ja, konstigt. Eller hur, Tom? Vi ska kanske kolla mot dem. Ja, motorn är ny. Så vad kan problemet vara? Kan du se något där inne, Tom? Åh, avgasröret är trasigt, eller hur? Vad tycker du att vi ska göra nu, Tom? Svetsa? Ja, det verkar vara en bra idé. Vad ska vi göra med Tom? Åh, okej, Tom. Du tycker att Amber behöver nya fälgar. Kan vi använda de här? Åh, okej, de är för stora. Så du tycker att de är perfekt storlek? Jättebra! Ja, men det där ser ju perfekt ut! Snyggt jobbat, Tom! Jag antar att han börjar klar för att åka. Oh, inte än. Han låter ju som en pipig docka nu. Okej, Tom, du tror att sirenen också behöver lagas. Den här? Inte. Okej. Har du fler av dem? Åh, bra! Vi har hittat den perfekta sirenen för Amber. Det låter jättebra, Amber. Det där är en högljudd och bra siren.
Perfekt för dig. Jättebra val, Tom. Amber ser alldeles utmärkt ut. Och allt tack vare Tom. Dags att åka, Amber. Hej då! Bra gjort, Tom. Vi ses senare!